Hej Ylva! Hej! Varför är internet viktigt i skolan? Varför är kunskap viktigt i skolan? Det är ju, internet är ju kanske den absolut viktigaste kommunikationsvägen idag, och att inte använda den när man jobbar med elever skulle ju kännas väldigt konstigt. Hur kan man arbeta med internet i skolan idag, tycker du? Jag tycker man ska utnyttja alla de fora där eleverna finns, för det är där man kan börja med att hitta dem. Jag jobbar jättemycket med Wikipedia med eleverna. Det är fantastiskt roligt att jobba med det. Vi bloggar, man använder olika sociala medier. Vi jobbar med Facebook, vi skypar, vi kör bambuser. Vi har flippat klassrummet, så vi använder olika videoplattformar och jobbar med det. Så att det finns ju obegränsat med möjligheter. Vad tycker du om webbstjärnan? Är det ett lovvärt initiativ och varför? Jag tycker det är ett fantastiskt initiativ. Allting som bidrar till att folk vågar prova och dessutom får hjälp och stöttning att utveckla det vågandet, det modet, lärare och elever tillsammans. Det är ju fantastiskt. Pratar mycket här idag om ett entreprenöriellt och innovativt lärande i skolan. Hur skulle det kunna se ut, tycker du? Ja, det jag ska prata om är just hur vi jobbar med Wikipedia. Jag vet att det är jättemånga som jobbar med att till exempel källgranska Wikipedia, lägga in källor. Men vi försöker istället engagera lokalt näringsliv, museer, kommunen till att bidra med kreativt material till Wikipedia. Och då får ju eleverna verkligen träna sig både i demokrati, vart vänder jag mig för att få material, vilket material har jag rätt att få ta del av. Och sen att nätverka, att skapa kontakter med andra som är intresserade av att delta i de projekten. Tack så jättemycket. Amen.